Malou, berätta, vad tycker du om dagen så här långt? Nej, men det har varit jättespännande för att det är ju spännande att lyssna på alla de här erfarenheterna. Det är ju möten från scenen mot publiken och jag tror ju oerhört mycket på möten. Det är ju det jag har jobbat med hela min journalistiska karriär. Jag tänker på en av de saker som Niklas Myhr, som är professor nu i Kalifornien och jobbar med sociala medier eller undervisar i det och forskar på det. Han sa ju bland annat att det är storytelling som är grejen. Därför Västerbotten var ju inte så klickat som man hade hoppats, men Umeå var det. Och då tycker jag det är intressant för att de här historierna när man hör dem från scenen, det finns ju några här som har berättat sina historier. Vi hörde Milad nu till exempel från Iran. Det är de man går med och bär i hjärtat sen när man går ut härifrån. Så de personliga mötena och berättelserna tror jag jättemycket på. Vad tror du om ett sånt här arrangemang då? Att Västerbotten tar sig ner till Stockholm och ordnar Västerbotten på Grand Hotel? Vad tror du om det? Nej, men det är ju jätteambitiöst och bra och jag har förstått att maten är ju som en röd tråd i hela det här eventet eller den här sammankomsten. Och det visar ju ofta att möten över måltid och god mat, det blir ju någonting alldeles extra. Jag tror att det är jättebra för att Västerbotten är ju ibland i vissa fall kanske mer känt numera i vissa delar utomlands än söderut i Sverige. Så att det här är, tycker jag, ett jättebra initiativ. Blir du sugen på Västerbotten efter idag? Ja, men jag fastnade också för att någon hade sagt, som hade kommit långt ifrån, någon flykting eller invandrare som hade flyttat till Storuman, som har sagt att det är så underbart, förutom naturen så blir man sedd. Och det tror jag är fördelen i de här mindre samhällena, att det finns kvaliteter, livskvaliteter som man inte uppnår på samma sätt som där jag är född här i Stockholm. Så att absolut att jag blir sugen. Tack så jättemycket.